Det här är 3 smaker med Alexander Avdallah. Och den här serien den är i stolt samarbete med flaskan Air Up som använder sig utav en teknik som utnyttjar doftsinnet för att smaksätta helt vanligt vatten. Doftsinnet det står faktiskt för hela 80% av smakupplevelsen och det är det som Air Up har använt sig för att utveckla den här flaskan. Och den är så enkel att använda. Allt du behöver göra är att fylla flaskan med antingen kallt kranvatten eller kolsyrat vatten, sätta in en smakpodd och sen är det bara att dricka. Men utan att luta flaskan för att annars får du inte den maximala smaken från smakpodden. Om du är nyfiken på att testa Air Up så kan du trycka på länken nere i beskrivningen under den här videon där du hittar all information om hur flaskan funkar, alla smaker som finns men också startkittet som innehåller en flaska och 2 stycken smaker. Och skulle det vara så att du får beslutsångest när du ska välja smaker bland alla de fantastiska smaker som finns på Air Ups hemsida eller deras favorite 5 som innehåller 5 populära smaker och 5 poddar kan smaksätta upp till 25 liter vatten. Air Up är ett enkelt och roligt sätt att få i sig sina 2 livsviktiga liter vatten om dagen. Varmt välkommen hit! Tack! Hur mår du? Bra. Jag har jobbat hela dagen. Jag skriver på en tv-serie. Är det officiellt vad det handlar om eller är det fortfarande en hemlis? Det är fortfarande en hemlis. Men det är för en stor kanal och vi jobbar på. De 3 smakerna som du har valt ut är svoof, mynta och ost. Kan inte du berätta lite mer varför du valde just de 3 smakerna? Okej, så svoof är en, vad säger man, dessert eller säger man så? God. Ja, men det är typ en kaka, eller? Ja, en kaka som mamma brukade göra, eller som mamma gör än idag. Och som jag bara älskar, jag tycker det är så gott. Det är gurkmeja. Vad är grunden? Den innehåller mannagryn. Ja, mannagryn, just det. Det är en sån recept som jag har tänkt på att jag måste lära mig. För att jag vill ta den och få mina barn att äta den maten. För att jag minns den så tydlig. Ja, men den har bara följt med mig hela livet. Typ. Mynta. För att när vi bodde i Gränby i Uppsala så hade vi en liten trädgård. Och så sa mamma alltid, för hon odlade mynta och persilja och sånt. Och så fick jag alltid gå ut med en sax och klippa mynta. Så åt vi alltid lebne med mynta. Jag äter mynta till allt idag också. Finns det någonstans en mynta inte passar? Jag tänker typ om du skulle äta tacos. Ja, Jag har inte testat. Har du? Nej. Men nu vill jag testa. Men alltså för jag åt ju mynta till allt när jag var yngre. Så att jag tror att det är det som att jag har vant mig vid att jag kan äta mynta till allt. Är det typ en hemtrevlig känsla i myntasmaken? Åt vi liksom helt färska mynta till labne och sen till te och sen till hummus. Och vad lyxigt. Du vet, allt till ost, till mortadella, till... Och sen valde du ost också. Ja, och den smaken kom lite senare. Ja, den kom lite senare. Den var svår. Men ost är något jag tycker om. Jag har inte så djup som de 2 andra. Jag bara gillar ost. Min uppgift i allt det här har ju varit att ta fram ett nytt bakverk av dina älskade smaker. Det är ju både roligt men också skitläskigt. För jag är rädd att såra din mamma. Alltså, hur helig är svoof hemma hos er? Svoof är heligt. Jag skulle inte gjort det. Jag håller med dig. Jag fuskade ju lite. För att jag kollade upp en massa grundrecept på det här. Och det varierade enormt både i liksom smaksättning och form och allt det där. Och jag vet att en vanlig krydda är anis. Men någonting i min magkänsla sa, alltså jag vet inte om hans mamma eller han har det i sin svoof. Så då smsade jag dig. Och du sa, vänta jag ska bara kolla med min mamma. Och där började min prestationsångest. Nej, ingen anis. Men var det ett upprört nej eller var det en
Sen nej, inte jag bara. Alltså, det var så rolig konversation för jag har en chattgrupp med familjen och hon fattade inte vad jag menade med anis och så sa pappa anis Don Demina och det var därför jag skrev så här, ingen anis Don Demina. Det var så roligt där det blev sån snurr. Men sen så när hon förstod att det var anis som inte finns här. Nej, jag har plockat bort den med hänsyn till din mamma. Ja. Men hon sa nej, ingen anis. Okej, och vi lyssnar på din mamma. Jag tänkte att vi ska börja. Även om du inte vet vad slutresultatet blir så kommer jag låta dig stå för mycket av bakningen. Jag får ju prestationsångest. Måste jag liksom låtsas vara en bra... Nej, vet du? Jag gör precis så som du känner för. Jag gillade ändå häftrörelsen. Det är min fördom. Men vet du behöver inte ha prestationsångest för du ska bara ha ner en massa ingredienser. Okay. Och jag har mätt upp till dig så att du bara kan hälla rakt ner. Och receptet på den här kakan hittar ni såklart i beskrivningen. Så du ska bara ha ner mannagryn, socker, men du ska ha ner vaniljsocker och salt också. Och det här ska bara blandas ihop till en jämn smet. Man blandar ingenting med händerna va? Nej, du får. För vissa tycker om att känna ingredienserna. Och under så här krisperioder i en människas liv så gillar människan rent psykologiskt att arbeta med händerna. För man känner att man skapar någonting med handen. Så det var därför många under corona började baka. Alltså folk gick loss. Du kanske inte var en av dem, men det var jättevanligt. Jag är dålig på att laga mat överlag. Men vad är det som du känner att blir dåligt när du lagar? Nej men jag var duktig på att laga mat runt 20, 21, 22 när jag bodde på en folkhögskola, men sen så började jag äta ute. Är det för att du då var tvungen till att laga mat och att du idag kanske har ekonomisk möjlighet att äta ute? Ja. Så det är lathet? Ja, lathet, men också att jag jobbar så mycket. Jag jobbar så pass mycket så det är så mycket enklare att bara köpa mat. Du kan bara ha ner allt det här. Wow. Jag trodde också att swouf var samma sak som besbosa. För de påminner ju lite om varandra. Men är det samma ingredienser? Nej, besbosa innehåller också mandel och oftast ingen ingefära. Och så ingen gurkmeja va? Ja, det var det jag menade. Gurkmeja. Krydda som krydda. Men många känner igen dig som Salim i Snabba Cash och Sam i Thunder in My Heart. Men dina skådespelarerfarenheter sträckte sig, alltså, jag vill ändå säga långt innan dess. Ja. När jag gick i gymnasiet så ställde jag upp på någon så här, alltså riktigt så här integrationsprojekt i Uppsala som var så här, vi vill ha, men det var fett nice för det var det som fick mig att börja hålla på. Men vad menar du med integrationsprojekt? Nej men det var så här, vi letar efter ungdomar som bor i utanförskapområden som vill sommarjobba och göra en teaterföreställning. Och jag dansade då så jag sökte som dansare med jag visste redan då att jag ville bli skådis. Så jag passade på att göra så här. Alltså när man gjorde audition så ville jag bara skådespela. Nej men så märkte de, det var 2 regissörer, en som heter John Fiske och en som heter Bim de Verdier, som liksom såg att jag hade sån lust att skådespela. Och så fick jag jobbet. Det var första gången jag stod på scen. Och det var att vi jobbade fram en hel föreställning där jag dansade och så gjorde jag allt möjligt. Men då var det väldigt roligt. Och då sa Jan Fiske och Bim de Verdier så här, men ska inte du söka Viks folkhögskola? Nej men sen så sökte jag Viks folkhögskola, teaterlinjen. Och det var första gången jag höll på med så här riktig teater. Alltså det är så här Shakespeare och allt det där. Och det var liksom uppsättningar med publik och hela köret? Ja, så det var första gången jag hade jättevit smink på mitt ansikte och mina föräldrar kom och bara, vad gör han för något? Hur såg den här vita sminkningen ut på en brun hy? Det är en väldigt bra fråga. Men du säger att du alltid visste att du skulle bli skådis. Men visste du vilken typ av skådis du ville bli? Eller var det bara att du ville in i den världen? Ja, men när jag var yngre så kanske jag ville hålla på mycket med komedi. Och sen så, när jag hör på, nu tror jag att jag är klar. Snyggt! Kolla. Jag kan kolla här under. Nej, det ser faktiskt helt nice. genomblandat ut. Snyggt! Då kan du få värma upp den här mjölken. Den ska bli 42 grader och det är en jättesvår siffra att hitta till när kroppstemperaturen är 37. Men så länge du känner att den är lite varmare än ditt finger så vet du. Ska jag peta mitt finger? Ja, men då vill jag tvätta händerna.
När jag släppte Snabba så blev jag mediatränad av Netflix. Det tog liksom inte på mig för att jag pratar innan jag tänker. Så att jag har en tendens att bara säga saker. Så ibland kan jag kanske säga någonting fult eller någonting dåligt eller om någon annan som typ de folk runt mig som måste godkänna. Men jag är oftast pratglad. Men jag är lite nyfiken på det där, för att jag förstår att så här, du gjorde jättemycket research inför rollen i Snabba och en hel backstory om Salim klipptes bort som gjorde dig besviken på rollen, för du kände att liksom, man inte gjorde det riktigt. När jag såg allting var jag chockad för att folk kommer inte känna någonting med honom för att de vet ingenting om honom. Tycker du att man liksom skalade ner honom till en ortengrabb som bara var lite stökig? Men jag tror att i och med att jag visste hela backstoryn och spelade backstoryn så kom det nog ändå fram att vem han är som person. Jag upplever honom väldigt mycket mer nyanserad än många andra så här porträtteringar av ortengrabbar. Men jag är själv chockad och även mina kollegor för att på pappret så ska man liksom inte lyckas i och med att han inte har en enda mening om hans historia eller vad han har gjort. Så att om jag hade läst ett manus utan backstory så hade jag nog tyckt att det var en riktigt dålig roll. Den senaste Aladdin-filmen, killen som spelar Aladdin är en egyptisk skådespelare och han uttryckte i en intervju så här besvikelse över att han faktiskt tagit den rollen. För att han kände att Disney lät kapitalisera på hans kultur och vem han är. Nu kan du nog hälla ner mjölken. Ska jag inte känna? Känn om du, nu kör jag lite på häft, men om du trycker ner fingret. Nej, men jag vill inte, det känns Ska jag göra det? Ja, kör. Nu är det väldigt varmt, ja, så vi låter den svanna lite. Han uttryckte en besvikelse över att han lät Disney kapitalisera på hans kultur. För att han upplevde att han fick inga andra roller än sådana roller efter. Ibland så kan man använda våra kroppar för att berätta en vit perspektiv av saker och ting. Typ så här, man kan använda våra kroppar för att berätta att white people inte är så rasistiska. Typ lite så. Men då måste man veta, alltså måste man bara säga jo, det är det här ni håller på med. Typ. Men jag har inte haft, det är klart när jag fick Salim att jag bara tänkte så här, tänk om jag bara får spela sådana här roller. Men jag var också väldigt medveten om vilka roller jag kan spela och att jag inte var typecastad. Alltså att jag har liksom en hel utbildning där jag har jobbat på mitt uttryck och så hade jag så tur att jag fick Thunder direkt efter. Ja, men det var bara ren tur också att jag bara provspelade under inspelningen till Snabba. Och så bara gjorde jag den och så kom den ut en månad efter Snabba. Så jag bara, det här är typ det bästa som kunde hända. Det var också, det var så häftigt för att alltså, Sam och Salim är ju två helt olika personer. Och det tycker jag bevisar vilken bredd du har i ditt skådespeleri. Och när man blir så investerad i en karaktär som jag faktiskt blev när jag såg dig i Snabba Cash. Att säga, nej men han är Salim. Så går jag in på ditt Instagramkonto och bara... Ja. Nej. Vad han på sig. Det var det enda jag hörde. Grabbar bara, jag såg det, vad hade du på dig? Jag blev positivt överraskad. Jag var vilken fantastisk skådespelare som kan ta sig an en helt annan person. För att jag tycker att det blev så himla tydligt att du blir inte castad för ditt utseende eller vem du är som person privat, utan din faktiska förmåga att vara de här olika personerna. Det sa jag faktiskt till Amy igår. Vi spelar in Thunder in My Heart säsong 2 just nu. Och så sa jag... jag är jättetaggad. Men då sa jag till henne så här, det är nice att du castade mig innan Snabba kom ut. För nu vill folk ha en också av andra anledningar. Men på Thunder så var det bara castingen, så de hade aldrig sett mig i Snabba eller vad jag hade gjort där. Så de hade ingen aning om vad som hade kommit eller vad som skulle komma ut. Men det roliga är att när jag fick Snabba, dels så tycker jag att Jesper Gansland som regisserade var väldigt bra på att provspela och kasta mig och kunde se min potential, för att jag är skitdålig när det kommer till provspelningar. Det är en grej jag har. Jag får så mycket precisionsångest, jag får så lite tid på att lära mig text och allt, så jag suger. Så jag behöver en regissör som ser min potential, och det gjorde han verkligen. Men sen när jag kom in till mask och kostym och på kontoret, då var det väldigt många som bara,
hur fan ska han spela Salim? För att jag var så som jag var. Och sen så gick jag och tog på mig kläderna och så hittade jag liksom en gångstil som jag la på. Och så gick jag in och de var helt chockade. Bara, okej, nu fattar vi. Så det var också så här helt sjukt för alla och för mig också. Jag blir så nyfiken på hur du ändå säger att det funkar bara, eller oftast, om regissören tror på mig, om den ser min potential. Men det måste ju vara jättesvårt i en bransch där så många vill bli skådespelare. Alltså vad menar du i förhållande till andra skådespelare? Ja, men jag tänker så här, om det är så många och så kanske det är någon som har en fantastisk casting varenda gång jämfört med någon som behöver räkna lite med att någon ser ens potential. Skrämmer inte det dig? Jo, sen har inte jag det problemet längre för att folk har sett vad jag gjort. Men det var väldigt många år där jag bara, alltså innan Snabba Cash så hade jag nog provspelat i kanske 7-8 år. Ja, men alla slags olika tv-serier. Och jag fick aldrig någonting. Alltså jag fick ingenting. Och då innan Snabba Cash så tänkte jag så här, ja men fuck it, jag är ingen bra skådis. Klart man börjar tänka så. Sen så har man ju en sida i sig själv som många kanske tycker är kaxig. Jag vet varför jag har den sidan. Och det är för att där jag har växt upp så har man ju ingen som, alltså typ växer man upp som barn till skådisföräldrar på Södermalm så har man drömmen så nära till sig att så här, okej, jag kan bli skådis för min pappa är skådis. Men växer upp i Gränby i Uppsala så har du bara grabbar som säger du kommer inte kunna bli skådis och föräldrar som bara, vad är en skådis? Alltså det finns inte som jobb. Så den enda som kan höja sig själv eller tro på sig själv och lyfta sig själv är ju sig själv. Så att man börjar ju fake it till you make it och bara säga, jo men jag kan. Och det är därifrån jag har fått min kaxighet som många anser, som jag inte tycker är alls kaxigt, för jag tycker att det är bara det som försöker rädda mig, för att jag är också så okaxig för att jag lider av alla de problem jag har och den dåliga självförtroendet, självbilden jag har. Så det är bara liksom en fasad. Någonstans där i min jobbiga period så tänkte jag bara, ja men jag kommer ändå få min roll snart. Alltså bara någon får se mig typ. Bara någon bara ge mig chansen. Och så fick jag chansen av Jesper. Och så gjorde jag Snabba. Och så innan Snabba så tänkte jag, ja men okej, jag suger, det här var sämst. Jag såg den 4 gånger innan den kom ut. Alltså jag fick den på mitt egna Netflix-konto och bara kollade. Och bara, det här var sämst, det är det sämsta jag sett. Jag ringer Jesper Gansland, gråter. Alltså verkligen gråter. Jag bara, det är så dåligt. Alltså varför är jag så dålig? Och man bara la ner det. Alltså i mitt huvud bara, okej, men chalas, nu har jag visat, nu gjorde jag det här. Folk kommer se det och folk kommer tycka att jag är dålig eller lägger ner karriären typ. Men alltså jag tycker det är så spännande att du säger det. För att jag tittade på Vi var barn då. En film som du har både regisserat och skrivit och också skådespelat i. Och för det första, den berörde mig något enormt. Alltså, det är gråten i halsen genom hela. Både för att du liksom, det var häftigt hur den filmen var uppbyggd, men också det kom till en specifik scen där en av karaktärerna säger något i stil med att så här, vi dödar våra egna drömmar och vi trycker ner varandra och vi dör när andra dödar våra drömmar och vi får inte låta dem göra det. Här har jag en kille som jag vet du är sjukt duktig på att visualisera. Jag har hört att du skriver dina drömmar, du skriver upp dem, du upprepar dem för att nå dem och du når oftast dem. Men du berättar nu om en sida som ändå var också beredd på bara så här, skit i det här. Eller hur ska jag få fler roller? Jag får ju inga roller. För varje casting jag gör så får jag inga roller innan Snabba. Alltså det måste ju vara ett krig i ditt huvud. Jo men det är det, men det är också så, det är så där komplexa vi är. Jag tycker det är så tråkigt ibland när människor försöker applicera bilder eller applicera mig i fack, för att jag kan inte själv sätta mig själv i fack. Och det var typ lite det när jag skrev mitt sommarprat, att det var så här, jag vet inte ens själv vem jag är, så vem är du ska säga vem jag är? För att jag letar än idag i varje situation. Och jag kan vara så, alltså i den här situationen är jag jättenervös, i andra situationer är jag inte alls nervös. Så, men jag spelar att jag inte är nervös, men jag är jättenervös. Så jag försöker också vara så mänsklig som möjligt. Men det är inte så ofta vi får vara det. För att vi människor, speciellt de som ska döma,
vill ha enkla svar och vill applicera etiketter på folk hela tiden. Det ska vara så här, okej, han är den här, han är den här, han är den här, du är den här, hon är så här. Men jag tror att det är därför jag håller på med konst och berätta historier. Jag tror att det är kanske en fördel till varför jag råkade bli en helt okej skådis. Att jag, när jag sätter mig in i Salim, så kan jag se alla perspektiv och försöka förstå personen bakom allt den här personen gör. Vilket är på pappret att han är en mördare. Men jag måste förstå honom. Jag har svårt att döma för att jag vet hur komplexa människor är. Men jag kan bli så trött av att andra människor inte är så förstådda eller öppna för den tanken. Alltså oftast så brukar de ju säga att hela det här med att lägga etiketter på människor är en ren överlevnadsinstinkt. För att du måste kunna sortera din omvärld. Men någonting som verkligen måste skapa förvirring hos de som vill placera dig, det måste väl ändå vara ditt namn. Alltså, Alexander Avdallah. Det är en mix av två världar. Och som du också har valt själv. Ja, men vilket är jag i en nötskal, eller? Är du född här? Jag är född här. Ja, det är vi. Det är liksom vi. Men också i ett namn. Ja, du har rätt i. Det är liksom ditt namn representerar mellanförskap. Mitt också. Alltså det måste jag ändå säga att när jag lyssnade på ditt sommarprat. Jag visste om att du hade bytt namn. Men jag visste liksom inte alla detaljer kring det. Och jag tycker att den historien är helt fantastisk. Ni som inte har lyssnat på hans sommarprat, gör det. Det är en enda lång så dikt i mina öron. Alltså det var fantastiskt hur det liksom hoppade mellan olika scener. Och... Det är nu jag ska lyssna lite sommarprat. Nej, bror, det handlar om dig. Jag tyckte att det var så spännande för att du valde ändå att göra det när du var 18 år gammal. Jag har alltid hetat Camilla. Jag vet inget annat. Men det förvirrar folk också. De är så här, nej. Men du valde att byta namn när du var 18 år gammal. Hur kommer det sig? Vad var liksom grunden till det beslutet? Ja, men kanske för att alla reagerade så mycket när jag sa att jag hette Jihad. Jag tänker att det här var innan ISIS och allting. Så det här var bara efter Al-Qaida-tiden. Det hade bara börjat. Nu hade det, ja, precis. Nu är det ju något nya nivåer. Jag vill berätta vad vi ska göra. Vi ska placera mandlar här. Och det här är också ett stressmoment för mig. Varför? För att det känns som att det ska göras på ett visst sätt. Som jag inte har koll på. Ja, men det är väldigt symmetriskt och... vi kan göra det ihop. Men om vi börjar från varsin ände, då kommer det bli väldigt asymmetriskt. Men det kan få vara så. Man kan ju säga så här 4, 5 och så lägger jag första. Alltså du vet, jag älskar symmetri. Också i film när jag väljer bilder och sånt, så älskar jag symmetri. Har det någonting att göra med din OCD att göra? Att du vill att saker ska vara på ett visst sätt? Det vill jag inte prata om. Nej, ska jag kanske, jag vet inte. Sen så brukar jag utmana mig själv och få det att bli fult för att det är så konst är. Eller vi försöker ju vara fina och rätt och så, men vi är ju inte det. Och inte konst heller. Så ibland så vill jag symmetri oftast, men ibland så bara, nu måste vi skita ner det lite. Men vad skulle hända inombords nu om jag bara tryckte ner det? Nej, då blir det lite fel. Det ska väl inte? Ja, jo, det ska. Det gör det? Ja. Ska vi testa? Kör. Nej, alltså vet du, det värsta är att jag tycker det här är jobbigt också. Men du kommer det är det här, jag har ju sagt, jag tänker inte, jag säger men det är jättebra. Vet du vad? Jag tycker vi gör så här. Det är skitfult. Ja. Vi förstörde allt. Men vet du, det bästa är ändå att det kommer smaka likadant. Det är sant. Smaken sitter liksom inte i utseendet. Tröst. Okay, men berätta mer, varför bytte du namn? Jag orkade inte heta Jihad, så på gymnasiet så gick jag i en klass, jag läste mediekommunikation och så frågade jag bara mina kompisar, vad tycker ni att jag ska heta? Och så sa en kompis som heter Leila Lindberg, som är än idag en av mina bästa vänner, hon sa Alexander. Och så blev det Alexander. Så det är typ hon som har döpt mig. Konstigt. Okay. Men ändå en fin grej att bonda över. Ja. Alltså din bästa vän valde ditt namn. Märkte du någon skillnad i hur folk bemötte dig? Ja, alltså det var så nice. Hur känner du i den lättnaden? Du blir behandlad väl, men du vet också varför. Ja, men för mig var det bara jävligt nice. Alltså, jag vet ju varför, men det är inte så att jag lägger tid på att sörja. Kanske idag jag gör det. Det kanske fanns lite det i mitt sommarprat och sen undertext av att så här, fan vad sjukt att jag behöver byta namn för att
vara här. Eller för att kunna passa in. Det är också så talande för hur innan vi ens får en chans, och det här gäller alla människor, att visa vad vi går för, så döms vi först och främst för hur vi ser ut, men sen också vad vi heter. En god vän till dig valde ut ditt namn. Och det är ju en stor del av din identitet, vad du heter. Men som jag har förstått att när du började på Fridhems folkhögskola i Malmö för att plugga skådespeleri, så bröt du kontakten med många vänner, stämmer det? Det var redan innan, det var när jag pluggade på Viks folkhögskola, och det var då jag bestämde mig för att satsa på min skådespelardrömmar. Och då sa jag upp med lite vänner för att... bra fråga. Men för att de kanske då inte var bra vänner. Jo, var de inte bra vänner på ett sätt som gjorde att det hämmade dig i dina skådespelardrömmar? Hämmade mig väldigt mycket, men jag tror inte att det var för att de var onda personer, utan bara mest för att vi var ett resultat av vår omgivning. Vilket jag också hade tendenser till. Hur man pratar med varandra, men också hur man dödade varandras drömmar. För att man själv inte trodde att man kunde nå de drömmarna, för att drömmarna var så långt bort. Så om någon sa så här, om jag vill bli det här, då skrattade man ju. För att redan då hade jag stora drömmar, och andra som drömde stort peppade jag också, för att jag hade inga limits. Men jag förstår, för att jag har inget så här agg, och vissa har jag till och med tagit tillbaka, och vissa har jag försökt, eller har vissa snackat om att ses, och jag tycker bara att det är jävligt fint, för att då kan man idag reflektera kring saker, för att vi har växt upp, vi kan ju se saker och ting, och vi kan förändra för de yngre. För att jag fick ju höra mycket saker som också, du vet, vänner talar ju sanningar, så till slut så börjar man tro på det de säger. Och så till slut så blir det också dina egna tankar. Så jag gick ju runt med så här: okej, jag är skitful, jag är jätteful, okej, jag kan knappt prata svenska, okej, jag kommer inte bli skådis. Och alla de grejerna har jag bearbetat, men det är de som alltid påminner mig och kommer tillbaka hela tiden. Så det är därför jag har en ganska skev självbild från, alltså väldigt toppar och dalar. Inte i hur jag mår, men i hur jag vissa dagar kan se mig själv och inte. Så då kanske jag hade ett större behov av bekräftelsebehov. Alltså, allt sånt där fick jag jobba med, och jobba med än idag. Och vet mycket om mig själv. Men det är väldigt speciellt när andra sanningar blir din egna sanning, för att du vet också att det inte är sant. Men vad gör du när det känns? För tankar, de flyger ju bara förbi. Så när det väl känns som att jag inte kan prata svenska, eller när jag börjar tänka så mycket och jag kan inte prata för att jag får talproblem och läspar och allt det, vilket jag får när jag får prestationsångest, vilket jag också jobbat mycket med, men som hämmar mig ibland i mitt skådespeleri, är det sådana saker som känns och som gör det så skevt i mitt huvud. Bara, fast vänta, alltså jag vet ju att jag kan det här, men jag kan inte prata just nu för att jag har prestationsångest, för att jag har R kvar. Typ. Vet du, vi ska fortsätta prata, men först ska jag bara skjutsa in den här kakan i ugnen. Och sen ska vi utsätta dig för en liten logisk utmaning. Okay. Jag vet att du är ett konstnärligt geni. Nu har vi kommit till ett segment där vi ska sätta ditt logiska tänkande på prov. Och utmaningen här är att få ut det här myntet som ligger i den här behållaren utan att bli blöt om händerna. Och det enda du får använda dig utav är en av de här 3 ingredienserna. Majsstärkelse, bikarbonat och salt. Och du får inte använda något redskap för att få upp det, utan du måste använda händerna och en av de här ingredienserna. Kasta salt. Vad är det salt? Ja, det är sant. Eller? Vänta, salt, när man äter salt, det är inte bra, för att det tar ju upp vatten mycket. Så om jag häller skitmycket salt så kommer det suga upp vatten. Det här också är jättetorrt. Eller? Bikarbonat. Det känns som att det är så här lite som kanel. Salt. Jag tror på salt, min magkänsla säger salt. Men den där binder ändå. Alltså hela min kropp vill bara skrika svaret. Jag har jättedåligt pokerface. Okej, jag tror starkt på den, men min magkänsla säger den. Kasta den här. Okej, magkänsla eller hjärna? Magkänsla eller hjärna? Magkänsla eller hjärna? Hjärna, jag går på hjärna. Vad var det här?
Majsstärkelse. Taget ur sin kontext är det här inte bra alls. Jaha, inte? Nej, men du står liksom med ett vitt pulver. Ja. Vi får det. Men det jag känner nu är att det smälter bort. Så det här kommer smälta bort i vattnet. Den kastar vi. Kolla. Jag gillar den här undersökande taktiken. Det var gott ju. Va? Men gud, det är en kemikalie. Ja. Att det är sån här som man la när man var på naturkunskap. Ja, exakt. Den här satt fast. Och sen jiddrade för mycket i munnen. Magkänsla. Ska vi hälla? Fel. Kör på! Okej, kan jag få säga att hela innehållet ska ner? Det kan jag säga. Okej. Nej, kolla jag ser vad som händer. Jag tappar. Nej, det ser inte just ut. Jag tycker du ska gå på det här ge det tidsspåret. Vet du, du har faktiskt valt rätt. Jaha, ja. Ja. Nu var fett. Och efter en liten stund så kommer saltet ha sugit åt sig allt vatten. Vad sjukt. Och du kommer kunna ta myntet utan att bli blöt. Alltså jag blev så besviken. Jag gjorde en trend. Och allt jag ville var att du skulle se den. Vadå, jag har ju sett den. Va? Ja, Har du sett den? Nej, vänta. Tycker du det är kul? Du ville leva det här livet, ha? Här, varsågod, du får det här. Tycker du det är kul? Tycker du det är kul, ha? Nej. Nej. Ja! Oh my god, klart jag har sett den. Har inte jag reagerat? Nej, eller jag vet, du kanske har gjort det. Nej, den var ju bäst. Det var ju typ en av de mest likade. Jag har skickat den till jättemycket. Är det sant? Också. Nej, alltså Ja. det var också så sjukt för att jag hade redan sett hela serien, djupt investerad, förstod allvaret, allting. Och så kommer den här trenden och nu tänker jag inte på någonting annat när jag tänker på Snabba Cash. Jag dör. Kolla här, ser du? Nu, alltså, det hade ju tagit så lång tid om vi hade, men alldeles strax kommer du kunna plocka upp den. Ja. Det är typ ingen vatten kvar. Om en stund kommer det vara helt torrt. Vi låter den marinera sig, för du har inte klarat utmaningen förrän du har tagit upp myntet. Den handlade lite om ångest också och dina tankar kring det. Men jag råkade, olyckligt nog för din skull tror jag, komma över en intervju med Titti Schultz. Där du säger, jag vill inte att mitt sommarprat ska handla om ångest som alla andra. Alltså vad sjukt. Det är inte så konstigt egentligen. Alltså, jag tror att det är 2 års skillnad mellan den medverkan hos P4 Extra och när ditt sommarprat... Ett år. Ja, men 1 år. Ja. Det är ändå, alltså mycket hinner ju hända under en sån tid. Jag är så öppen till att förändras och utmana mig själv. Det är som att jag hela tiden i massa olika intervjuer pratar om att jag ifrågasätter tvåsamhet och nu är jag kär i en tjej. Det är återigen, jag bryr mig inte om att andra ska så här, haha, du hade fel eller haha, kolla på det. Utan jag lever ju mitt liv och det jag känner för och det som händer. Du är väldigt bra på att porträttera olika delar av ditt liv, men jag har också förstått det som att du har varit väldigt rädd för döden. Alltså min rädsla försökte jag dämpa med vad min hjärna trodde kunde dämpa med ritualer eller tvångstankar. Jag tror att jag är mer nyfiken och intresserad. Jag är inte så taggad på det. Jag känner mig alltså full av liv och så. Spännande. Vet du, det här smöret som vi har smält är till en cream cheese frosting. Nice. Men nu ska jag avslöja lite mer om den här kakan som jag har remixat. Det är mynta med apelsin med. Jag förstör allt. Nej, jag hade kunnat göra så, men jag valde att inte göra så. Jag kommer att göra en cream cheese frosting som jag kommer toppa den här svoofen med. Och sen har jag gjort ett myntasocker. Nice. Men innan vi gör frostingen måste jag fråga en sak som jag tror är avgörande. Apelsinskal i frostingen, ja eller nej? Lätt. Vad bra. Får jag bara säga vad jag tänker spontant? Ja. Jag undrar verkligen vad min mamma kommer tycka om det här. Alltså, hon kan få mitt nummer. Hon behöver skälla ut mig. Och jag känner också att jag vill inte göra mina libanesiska systrar och bröder där ute arga. Jag menar inget illa alls. Det är så jag ser konst och så här skolor. Man ska bara döda traditioner. Ja, men jag börjar vispa här och så vill jag att du droppvis. Okej. Alltså liksom, med den här eller? Med den eller med hela kastrullen. Droppvis lät så.
Men du har inte ätit alltså libanesisk fof eller vad man ska Nej, säga? du märker när jag pratar, nu är jag nervös på riktigt. Alltså, jag vet inte Men det riktigt. kan inte gå värre än att du har gjort den där och den ska få den här. Redan där jag bara... Men jag har mentalt förberett mig på. Jag kommer bli cancelled idag. Alla libanesiska vet du, mamma community. Ja, det kommer skrivas om mig i Facebookgruppen nu. Ja, 100. Innan jag hade bestämt att jag skulle bli skådis, då pratade jag alltid om att jag ville bli bagare. Och då mobbade ju såklart alla mina vänner mig. Men då sa jag, anledningen var för att då kan jag laga mina egna och käka, för att jag älskade socker och godsaker så mycket. Men det är intressant när du säger det, för det är många gånger du hänvisar till att där du har blivit skrattad åt eller hånad för drömmar. Och många av dem du har nämns i Viva barn då. I scenen där de är så här, vad drömmer du om? När de frågar varandra, vad drömmer du om? Ja, exakt. Ja, men där kom Och där var en som ville bli bagare. Ja, men det är för att det var en egen dröm. Men det blev ingenting utav det. Men jag lever i drömmen nu, exakt. står ju här. Exakt. Okej, nu ska den frostingen på här på kakan i ett så jämnt lager som möjligt. Vill du ha tips? Ja, vad fan jag Vill du ha gör? tips? Ja, gärna. Du kan börja med att ha det centrerat. Ja, okej. Ganska mycket då. Jag vill rädda upp, för det känns som att allt kommer... Nej, det där går Åka jättebra. Hur mycket målar du? Inte alls. Det är min stora sorg. Jag kan inte måla. I en intervju så nämnde du din ateljé. Och jag var så här, gud, vad är det här för ställe? Ja. Och så säger du, det är mitt huvud. Ja. Det måste ju vara sjukt praktiskt Ja, men att ha med sig den hela tiden. Ja, men jag målar mina roller, ser jag som tavlor. Så varje tavla så behöver jag, eller varje roll jag gör, behöver jag nya redskap, alltså verktyg och färger. Och ibland så tar jag den här färgen, ibland tar jag den här färgen, ibland testar jag nya verktyg och nya penslar. Så det är så jag ser det. Så det är den enda gången jag målar. Men hur kommer du ihåg alla bilderna i huvudet? Eller hur får du liksom... För jag kan ibland bara tänka så, ibland kan jag få massa receptidéer och så tänker jag komma ihåg det här. Och jag kan komma ihåg dem på ett ungefär. Men går det för lång tid så minns jag inte exakt hur jag tänkte att jag skulle göra det. Ja, men jag sparar du ner det någonstans? Ja, jag skriver upp väldigt mycket, för jag också, nu vet jag inte om det var det du menar, men jag har dåligt minne. Och ska vi maxa den här? Jag tänker det. 3 lager av... Tänk så att det är jämnt 50 överallt. sheets Inga of- såna här, ser du? Man ska inte se kakan. Ja, okej. Och nu känner jag att jag blev hemkunskapslärare. Det var Jag kände också att jag ville säga afwan, som betyder förlåt på arabiska. Men du har precis kommit tillbaka från en period i Los Angeles. Vad gjorde du där? Jag gick så här American Dialect Coach för att jag ville lägga lite tid på engelskan. Och så träffade jag mina agenter. Jag var aktuell för en film där som skulle förändra hela mitt liv, men som jag inte fick. Och sen så var jag aktuell för en annan film som skulle förändra mitt liv, som jag inte fick. Och sen kom jag tillbaka. Men känner du att du är tillbaka på ruta 1? Alexander som innan Snabba Cash inte fick roller? Men jag har tålamod. Så jag stressar ingenting, för att jag tänker att jag har en karriär på 40 år till. 30 år. Nej, vadå? Du kan hålla på hela livet. Du berättade ju i sommarpratet om Alexander som kommer ner i någon dyr morgonrock och som berättar om alla sina framgångar. Just det, får ju Lifetime Achievement Awards när jag var 80 typ. Jag tänker att jag bara får ligga på, och sen så tänker jag att jag får göra fler succéer här. Så nu är jag här och fokuserar lite på grejer jag vill göra här. Och göra fler succéer här innan jag börjar så här. Ja, men jag tror att vägen dit är väldigt svår. Även om jag har känt mig väldigt nära, alltså väldigt nära, så det känns som att så här, det kommer komma. Jag känner på mig att det kommer komma. Eller jag vet att det kommer komma. Så då kan jag lugna ner mig på ett sätt. Men du berättar också om de här talsvårigheterna som du ibland får vid prestationsångest. Det är en sak att få det på sitt eget språk. Men vad händer på ett annat språk? Har du stött på den prestationsångesten med engelskan? Nej, för att mitt sätt att komma över det när det kommer till repliker är att jag lär mig replikerna så pass mycket att det inte kan störa mig. Så därför blir det ett problem när jag får repliker eller manussidor typ 2 dagar innan eller 1 dag innan. Och samma sak när det kommer till alltså engelskan, då får jag oftast replikerna alltså långt innan, så då kan jag plugga.
Vet du, våran kaka är klar. Nice, men vi glömde berätta en sak. Vadå? De här... Just det. Ja. Så. Jag vet inte om ni såg att mandeln inte längre var huller om buller. Nej. Och det är inte för att den magiskt nog har ordnat sig själv, utan att jag faktiskt hade förberett en kaka innan Alexander kom. Tillbaka till ekonyheterna. Jag tänker att vi dekorerar varsin bit med det här myntasockret. För nu ska jag avslöja hela receptets namn här då. Aha, wow. Det här är... alltså döpt den? Ja, men det är inte så kreativt namn. Du kommer höra själv. Okay. Alexander Abdallas svoof med cream cheese frosting och myntasocker. Det är vad det här receptet heter. Och ni hittar receptet i beskrivningen. Vill du ha en stor eller liten bit? En stor. Det är också gott. En grej med svoof är ju också, som jag har sett i min research, det är att den ska vara väldigt saftig. Ja. Eller hur? Den blir ju torr väldigt snabbt. För jag brukar ju få hem den i... Ja, det ser bra ut. Men jag blandade inte gurkmejan lika noga som dig. Ser du, det är liksom fläckar av... Ja, nej men det ser jag. Men det är ingen fara. Hallå, utmaningen! Just det, jag har inte... Åh nej. Så nu ska du kunna få upp myntet. Ja. Utan skeden då. Men utan att bli blöt. Ja. Men saltet är ju fortfarande blött. Då tar jag upp den här. Så. Och så droppar det lite salt. Det är inte blött dock. Alltså jag tycker ändå att du får godkänt. Ja. Myntasocker, jag vet inte om du vill ha mycket eller lite. Men det är dels för färg men också för myntasmaken. Som jag har förstått att du älskar. Alltså det är ändå fett coolt. Men vänta, just det, jo, jag bara vänta, så det bara cream cheese i. Men fett coolt att du fick med alla tre i... Ja, men jag var illa tvungen. Ja, men jag tänkte osten blir svår. Ja. Men jag tänkte inte cream cheese. Nej, du tänkte hushållsost. Ja, jag tänkte vi ska göra med osten. Åh, vad fint det blir. Det här är liksom Wow. din kaka. Det här kommer gå till historien. Men jag sa bara, det känns som att det är vår kaka. Men gud vad prestation nu att göra rätt reaktion. Nej, men jag vill att du är ärlig. Jag vill det. För att annars, det är inte kul om jag går runt och tror att du gillar en kaka. Och så kanske jag nästa gång vi hänger så bara, men jag har bakat din favoritkaka. Så hatar du den. Då hör du från någon annan. Men jag måste ta en till tugga. Okay. Det är jättegott. Det går inte att misslyckas känns det som. Eller? Men. Alltså, det var inget men. Det var fan gott. Vet du, min prestationsångest gör också att jag tror att du ljuger just nu. Nej. Men det är mitt huvud. Men gud, det här var gott. Sen vet inte jag som inte har ätit originalsvoof, Just det. vet ju inte. Men det är så sjukt för att det är inte så sjukt för att det är vad det är. Men det känns, man känner ju svoof, gärna en touch på den. Men jag skulle vilja ha haft den i ugnen lite kortare bara. Alltså bara lite. Varför? För jag skulle vilja att den var ännu mjukare. Ja. Alltså 5 minuter hade gjort Okej, susen. det är faktiskt sant, men det är ingenting man... Alltså det ändrar inte smaken på något sätt. Nej, det är sant. Och frostingen vad kanske gott hjälper det här lite. Gud! Alltså jag är så glad att du ville komma hit och baka med mig och att jag fick göra ett recept i din ära. Jag har gjort en liten presentkorg till dig baserat på hur jag har förstått dig som person. Åh, vad fint. Och det var... Jag blir verkligen rörd nu. Ja, du vet inte ens vad det är den. Dels har jag en liten present från vår sponsor. Jag vet inte om du har hört om de här flaskorna som smaksätter vatten via doft. Men rosor. Röda rosor. Det här känns som att du är röda rosor. Jag har sett det i... Jag skiner inte utan er, mina bröder. Men också så här, i många bilder och, så här, och i kläder så upplever jag att du har det här mycket. Sen har jag skickat med min bok. Och sen 2 grejer som jag hoppas att du kommer gilla. Dels, jag vet att du skriver mycket. Så den Det här är helt sjukt alltså. Nej, för jag har tänkt idag, jag bara fan jag hinner inte gå förbi Akademibokhandeln och köpa en bok för att jag behöver skriva Är det i helgen. sant? Och så bara kommer det. Men titta, det var skrivet. Och sen den finaste pennan vi kunde hitta. Och sen finns det en bok som heter Brev till mannen av Bianca Kronlöf. En komiker som också, hon fick mycket uppmärksamhet just för att hon pratade om mäns ansvar och machokultur. Och jag vet att det är ett ämne du också brinner mycket för. Men alltså stort tack för att du ville komma hit. Tack jag är själv, så glad. Och den här kakan, den hoppas jag kommer bakas av många.